Kippen, när drar de igång den här planen då? Lägg ner. Det är det där. Vad sa han? Ja, man hoppas. De har de med på LMLM. Nästa då blir det här. Man också. Har vi? Ja, okej. Sen blir det här. Sista var vi klar i vilken sex. Ja, Happe. Ja, jag har med här. Ja, bara i hallen. Fan, vad bra. Det är dagligast då. Det är det lär väl finnas tusen olika sådana. Kompis. Bra på det. Mm. Jag står fast där här. Skulle du på underlaget nu? En bra spelare kan spela på alla. Ja. Hur ser tidsplanen ut, Kippe, för de övriga? Jo då. Byter bara en visan. När som helst. Måste bara ska pingpongspela då. Jag var precis. Han är inte bra inlägg. Bra killar. Bra Sollentuna. Vad ska? Det är ljud. Det är ljud. Assist tur. Ta bort det. Det är bara någon. Det är inte Bra, Valle! Nej, vad sa du?
Försök att göra om det där igen, Hugo. Den där var... Kom igen nu, Bayern. Bättre upp.
Det är bättre än två flaskor. Två flaskor. Ja. Think big. Ja då, visa er nu då. Nu var det! Alvin! Alvin! Nej, men Kalén. Jag vill inte ropa på det. Jag är med i filmen. Thank you.
Hej gumman. Hoppe! Hoppe, katt, kom igen! Kom igen! Ta fram! Ta fram, kille! Ja, det är grådigt. Jag sitter ja, lätt, ja. Jag har en Hur håller du på att måla? Jag håller på att röja hemma. Jag får besök hos skottarna på måndag, så jag måste fixa kvar till sist. Är det bra, Hampus? Ja, jag såg den. Ja, du såg den. Du gick med. Kyligt! Iskallt! Men alla flipploppar, de är ju lika. Jag vill gå ner och träffa hunden hela tiden. Jag kan hålla in. Det är min choklad. Jag ligger in på den. Det är min choklad. Det är bra.
med den här kroppen. Liksom. Du är ett halvskott. Det är ju van. Så har du en liten plunta med whisky. Resta med lite läcke.
kommer, kommer! Kom igen, Bayern! Så är jag! Isa! Var är Valle? Ja, och nu! Bra, kom igen, Valle! Bra Sollentuna! Han tuggar sig förbi. Jag tänkte också det, men jag har bara 29. Var det 35 eller 30? 30.